öppet där. Nej. Gud vad barnsligt. Då kör man liksom, då är det bara målet som hägar. Här är liksom själva liksom åkandet. Alltså just på tidigt år när det är kallt på hösten, då brukar luften faktiskt sjunka ganska dramatiskt. Man ser, oj, ja, det är dags att hissa. Den där brukar hålla koll på, annars tappar jag för mycket luft, då är det då slår den igenom på kardan och alltihop, som att han är så låg innan då, så att säga. Det är inte bra. Nej, för då slår kardan i golvet. Nu brölar väl lite hemma.
funkar ganska bra de här spelen faktiskt. Var har du kopplat den någonstans? De sitter ju på... Längdfart eller? Nej, de sitter ju här framme nästan direkt efter... Precis sina ljuden på den där. Annars kör ju inget nytt. Ja. Det är mest det som gör grejer. Kärling. Vad ska jag göra? Det är inte coolt. Om folk inte tittar så slår man på dem där. Då tittar de sen. Ja, då kommer. Ner och vi åker med Pontiacen. Första premiärturen och vi var tankas. Nu är det full tank där. Jajamän. Ligger i 80 bakom bussen då. Allting verkar fungera som sagt var. Ja, då intervjuar jag frun. Vad tycker du om det här? Jättetrevligt. Vad kändes premiärturen okej? Det kändes jättebra. Har du längtat efter det här? Ja. Härligt att höra. Och så? Ja, men som sagt var, det har varit en fin kväll där, så vi passar på att tog lite sväng med Pontiacen. Säger vi tack och hej så länge då. Så. Nej, vi tar lite mer sol. Jag kommer klippa sen. Det är fredag idag, det är därför inte några bilar här. Men vattnet står jättehögt. Sagt var. No, of course, it's not Tuesday, it's Friday. Here is the beauty. Beautiful cup